och välkomna till GTA! Fick du med blixten? Ja! Fred! Vilken timing! Ja, skitbra! Vi ska köra lite hide and seek slash kurragömma på cirkogården. Läskiga regnet! Ja, och blixt och dunder och magiska under. Ja. Du har gömt dig någonstans. Vi har en gräns utåt där som är muren då. Och sen häråt, åt det här hållet så har vi... Den här vägen. Den här vägen här är gränsen runt. Oj. Ja, för båda kyrkogårdarna är ju way to go. Ja, precis. Och sen knipsas det av här och bort runt igen. Ja. Vi ser om du kan hitta mig då på min superspeciella plats. Superspeciella plats? Superspeciella plats, säger du? Ja. Jag har aldrig tittat på de här gravstenarna. Har du gjort det? Jag har inte läst på dem. Det står ju faktiskt saker på dem. Ja, det visste jag inte. Det är nog så här utvecklare som kan tänka mig. Ja, precis. De har skrivit sina egna namn och grejer på dem. Ja, precis. Jag tror ju att du har hittat en tomb och bara knölat dig ner i den här sten. Här är ju en tomb. Men jag vet inte hur du fick upp locket i så fall. Ja, det kanske går att putta på den där bilen. Ja. Jag inte såg. Nej, inte fas. Det såg jag väl dig heller. Nej, det gjorde jag inte. Och man får ju inte flytta sig och ändra plats under tidens gång. Nej, jag är på samma ställe. Jag tycker jag syns jättebra här. Nej, här låg det en blomkrans. Jag trodde det var du, men det... Jag är gröngul. Du är gröngul. Ja, just det. Men du är en vän, va? Ja. Inte blomkrans. Nej, precis. Det är ju det. Där ligger det en bukett. Ja, men nu måste jag ju åka igenom bukett! Buké! De här buskarna måste jag ju åka igenom också. Bara... Ja, för man kan ju stå i buskarna och... Tar det stopp, då är man ju där. Ja, tar det inte stopp, då är man inte där. Ska vi se... Har vi... Det låter som att du har hört mig. Kan jag... Nej, det gick inte. Det gick inte. Du har varit nära i alla fall. Ja, så har jag det. Oj, det begränsar ju sannoliken inte alltså, så jag, mycket. Jag har sett dig. Du var kanske... Ja, 5 meter ifrån mig har du varit. Oj, det är ju skitnära. Ja. Då måste jag ha tittat fel håll. Ja, det gjorde du. Ja, dumt. Oj. Ja, men det var inte alls bra. 5 meter? Ja! Kan man ju tänka... Ja, du var skitnära, var du? Var det... Jag vet ju inte när det var. Det var ju det. Nu får jag ju åka igen här i mina egna... Jag ska gå i mina egna fotspår. Tänk om du inte kommer hitta mig. Jag tycker det här är jättesynligt. Men... Ja, det, alltså... Tittar man åt fel håll, då ser man ju inte... Det är ju där det blir, man blir ju så... Särskilt när man spelar in också, sitter man ju spänner sig. Ja, man blir ju hemmablind. Ja, blir så heter man. Det kanske. Nej, det gör det inte. Ensam hemmablind. Ensam hemmablind, ja, challenge. Ensam hemmablind, ja. Man ska gå upp för en trappa och få sig en burkar i huvudet. Ja, precis. Men 5 meter! Ja. Fan, det är ju tokig, säger jag. Ja, du har varit jättenära mig. 2 gånger har du varit nära mig. Nej, men vad fan! Jag har sett dig 2 gånger. Om du kan se mig så borde jag kunna se dig. Inte säkert, men borde. Ja. Jag borde göra det. Jag hoppas jag inte blir utkastad om jag har AFK, men jag snurrar på kameran till den och drar på däcken. Det borde räknas. Ja. Kan jag tycka. Men 2 gånger ju säg. Fan vad? Ja. Men det måste nästan vara här någonstans i krokarna. Jag är ju på kyrkogården. Ja, det hoppas jag. Jag
stod på andra sidan vägen. Ja. Tji fick du, jag bara fubbar. Jag åkte till Jersey Shore, eller vad det heter. Ja, precis. Mm. Alltså... Hur lång tid har det gått nu? Är det 5 minuter? Det är nästan exakt 5 faktiskt. Det är konstigt att... Att det varit som på så litet område nu när du sa... Du kan ju ljuga och du har inte alls varit i närheten av dig. Det vet vi ju inte. Jag är rätt dålig på att ljuga. Ja, men vad bra. Men det begränsar ju så att jag känner att jag inte vet vart jag ska titta. Ja, jo. Jag får nog göra... Det är Survivor Bounty! Grattis! Ja, nu kan du göra den där emoten igen. Vad är det för emote? Den som kostar 1000 spänn. Ja, den jag kan, ja, jag kan kasta pengar kan jag göra. Ja, lite money rain. Ja, precis. Men, ja, det är spännande det här alltså. Ja. Undrar om ni som tittar, om ni har sett UFO i kommentarerna, om ni har sett UFO i vart han gömmer sig redan nu, att jag åkt förbi han och så tänker ni, åh, han ser ingenting. Så skriver ja. Ni ballerina. Jag skriver ballerina om ni har sett mig. Ja. Jag gjorde så här om dagen. Jag rapade videon och så lade in en bild på en Enderman. Ah! Och så skrev jag, om ni såg Endermannen, skriv Enderman. Och det var ju bara den som var i kommentaren. Ja, precis. Jag har en video som bara står apröv och banan i. Ja. Det är roligt. Ja, för jag ville se liksom hur, ifall de var kvar i videon. Ja, var, ja exakt. Det var de tydligen. Ha, nej. Det är ju... Jag måste börja om lite här. Ja, alltså under hela den här tiden som vi har spelat nu så har du varit... Du har varit en halv meter ifrån mig. Va? Någon gång under den här omgången som jag kört med så har du varit en halv meter ifrån mig. Det är ju fruktansvärt nära faktiskt. Jag trodde inte det här stället skulle vara så jävla bra. Nej, speciellt eftersom du säger att du syns också. Ja. Så att det inte är så här så att du var buggad bort. Nej, jag har inte buggat genom marken eller in i någonting. Nej, som den kycklingen i det där blocket på den där banan. Ja, det är på Minecraft. Ja. Ja. Fy fan, jävla fusk i svett. Ja. På hide and seek på Hypixel. Ja. Hade hittat någon bugg som var under någon block. Ja, det var jättefuskigt. Vi gick inte komma dit. Vart är du? Jag är på kyrkogården. Kan man få en ledtråd? I spy with my own eye en gravsten. Fuck. Jag vet inte om man kan säga någon ledtråd. Jag tror att om jag säger saker så kommer jag avslöja vart det är. Men jag ser kyrkogården. Ja. Ja, det var tur. Och jag har hört dig flera gånger när jag har kört förbi. Och du har varit så otroligt nära mig. Och du kommer spy när du ser vart jag är någonstans. Ja. För att du kommer kräkas. Och om man tittar på videon igen, då kanske man kommer se mig. Nu ska man titta här lite noga. Ifall du... Nej. Alltså du kommer dö när du... Att du har varit så jävla nära. Alltså jag måste nog nästan dra en itlott här faktiskt. Jag vet inte vart jag ska titta längre. Ska jag avslöja vart det är då? Ja, jättegärna. Du åkte bland ett par gravstenar, sen åkte du ner för en liten kulle. Minns du det? Det är rätt stora gravstenar. Är det här någonstans? Kan det vara här någonstans? Jag ser ingen bil just nu. Oj, kan du... Oj, jag hörs inte. Ja, grejen är att jag sitter fast ganska bra så jag kan inte hoppa upp heller. Aha. Ser du tanten som står i röd tröja och röker? Nej. Nej, okej. Jag ska se om jag har någon mer riktlinje. Åk till sjön, till bron. Nu hör jag dig! Där, och kör till vänster. Ner där, ja, precis. Ner för vänster. Backen. Vänster! Stopp! Ja. Jag kör vänster. Nej, ja, kör nu fram ser jag dig! Så jag sitter där. Du körde här framför mig. Gjorde jag? Ja, du var exakt här fram. Där åkte du. Här. Mellan de här gravstenarna åkte du. Här? Och så satt jag här och fnissade med mig själv. Ja,
Både där och på den här kullen ser du. Och det här? Jajamän. Nej men vad och här fan. Satt jag. Jag vet inte om jag kommer men... ut här. Ja men vad. Hur kom. Det där. Så. Det där var jättebra. Vad finurligt det var. Jag gjorde bara så att jag hoppade upp här. Och sen liksom så åkte jag bara ner. Det, för det är ju inte den där. Det är ju inte den där formen man letar efter. Nej, jag ska försöka komma ut här igen. Du är liksom helt fel form. Ska jag hjälpa här? Jag tror jag kommer. Där, ja, det gjorde du. Du vet du, om du åker bort till parkeringen så ska jag sticka och gömma mig en liten snabbis här. Det blir jättebra. Var ska du? Ska jag åt ditt håll eller? Ja, parkeringen är däråt. Så där så ska vi se vart jag kan gömma mig någonstans. Så det går så jävla fort. Jag åker ut för den här lilla porten här då. Ja, precis, precis. Då ska jag göra en sån här. Det kan bli bra. Ja. Och så kan det bli dåligt. Här är parkeringen. Ja, men då är jag här. Ja, vad bra. Jag är färdig. Okej, ja, då kör jag in och ska vi se var ska vi hitta softies här. Ja, jag vet inte. Alltså det beror liksom lite på infallsvinkeln här om det är bra eller dåligt. Är det alltså är det fuskis tänkte du med? Nej. Nej, nej. Helt så mycket nej. Alla buskar här uppe får det inte vara i och för sig. Nej. Man kan säga som du sa kanske att jag är ju väldigt synlig. Ja, precis. Man brukar säga, då blir man mer stressad också. Ja, för att det ska vara lätt då. Men jag kan nog säga att jag är mer synlig än vad du var. Och du är röd. Jag är röd. Det är samma. Jag tror det är samma färg som du har, fast röd och, eller gul och orange. Du var röd. Ja, precis. Jag borde se det här ganska bra. Är det mot grönt gräs? Ja. Och röd kropp. Nu vet man ju inte riktigt. Och sen, alltså du kan ju vara i buskar. Får man åka ut på kullen typ upp bredvid vägen? Eller var det gränsen? Ja, vägen är gränsen. Ja, vägen är gränsen. Så inte över den så att säga. Precis. Ska jag åka och titta? Nej, du är inte glipande jag satt. Nej, det är jag inte. Nej. Men det roligt det skulle vara om jag måste titta på videon sen och se ifall jag ser mig själv. Ja, precis. Jag kan ju titta rätt på dig utan att ha tänkt på det, men jag kan ju också ja. Titta rakt åt andra hållet. Det vet man ju inte. Ja, precis. Det här är... Jag vet inte. Ja, han stod och klippte gräset. Jag trodde det var du som körde. Jag såg någon som körde med lövblås förut. Ja, precis. Det var han jag tänkte på. Ja, det var... Jag hoppade in igen, gjorde jag faktiskt. Jag tyckte han var värd. Han börjar jobba igen så det är lugnt. Ja, men då så. Vart fan kan det vara? Har du sett mig någonting? Helt ärligt så har jag faktiskt inte sett dig. Nej, för jag har inte sett dig heller. Nej, precis. För då hade du huttat mig. Huttat? Nej, det... Han är jävla lövblås igen! Ska försöka på honom. Det kanske är samma som var jättesnabb och bara flytta sig. Så, Fernando. Det kan, jag vet inte, det kan vara skitbra det här. Men det kan vara skitdåligt. Kör långsamt här och så tittar mot alla håll. Mm. Ja, för det gäller ju att kolla åt båda hållen. Är du hajen? Ja. Fast du är ju så liten så du är mer muränan. Det finns väl, ja, muräna kan vara. Fast de har ingen ryggfena. Nej, det måste de ju ha. Fan vad fula de här muränerna. Kan jag ha en sån med en sån här grej man knyter fast på ryggen? Som fena. Ja, för fan. Ja, det kan man vara. Ja, då funkar det på muränerna. Jag var en röd kille, det var inte du då. Nej, precis. Jag har en bil. Ja. Ja, så att det var inte jag. Är du kristen här? Det tänker jag ju inte säga riktigt. För att då avslöjar jag ju alldeles för mycket. Men jag är på en kyrkogård. Ja, det var bra då. Här sitter något arsle och påtar i trädgården. Jag kan ju ge en liten, ganska dålig ledtråd. Ja. Av fiskfågel och mitt emellan så är jag fisk. Ah. Jag vet inte hur bra den är. Fiskfågel.
vågor eller mitt emellan. Ja. Men det är en ledtråd i alla fall. Precis. Jag menar att du är jättelångt ner helt enkelt. Ja! Det kan man ju säga. Vad heter det? Down to earth? Eller vad heter det? Ja. Ja, precis. Ja, men det är en ganska bra ledtråd ändå. Det är upp med dig. Parkourar du? Ja. Hur går det? Går det bra? Det går bra. Jag är igång här igen. Mm. Du sa att du var fisk. Då är jag faktiskt i vattnet och tittar här i alla buskar. I mitten ön. Och jag ska ju säga att helt ärligt så har jag ju sett dig. Ja, det har du gjort. Ja. Okay. Mm. Ja, faktiskt ganska precis när jag sa helt ärligt så har jag inte sett dig. Ja. Då såg jag dig. Nu tror inte jag att du vet vart du var då. Jo, jag var här nere faktiskt. Varför har du minne och inte jag? För du kan bara koncentrera på en sak i taget. Ja, det är faktiskt sant. så är det. Ja, så är det. Men då kanske det var alldeles för bra ledtråd då. Men det är ju bra gömt, för jag ser ju inte dig. Nej, och ändå är det ju så dåligt. Det är ju alltså, det är sjukt dåligt. Det är jättedåligt till och med. Jaha, det är jättedåligt. Ja. Är du bakom här? Nej. Det är som att jag skulle stå på en pedestal nästan. Jaha, det tyckte du. Fast tvärtom. I en grop. Tvärtom skulle man kunna säga. Hej. Hej. Fy fan, vilken bra jobbstämme det här va? Fast ändå jättedåligt, det är ju asöppet här. Nej, jag såg inte. Nej, det var jätteroligt. Du var... Här skulle jag nog också gömt mig faktiskt, det var skitbra. Jag ska visa vart du var när jag sa att jag inte såg dig. Ja. Precis då så kom du och åkte här, rötter mot kameran och sen vek du av. Ja, precis, för jag tänker inte på att man kan åka upp där heller, nej. Nej, jag skannade av alla gravar där nere. Ja, men det här var ju bra. Ja, för det där hålet syns knappt ens en gång när man åker här nere. Man tänker inte på det. Vem har man begravt här? Det måste vara någon som äter jättemycket korv. Ja, det tror jag med. Och sen är den där gropen, eller den har varit rund. Ja. Den här är ju fyrkant i alla fall. Åh, jäklar! Vilket hopp du gjorde där. Ja, det var lite fräsigt var det. Ja, ska jag prova. Snyggt. Kan man putta bort blommorna? Jag åkte förbi dem och så tänkte jag, ska jag köra på den för att se om den sitter fast? Nej. Men det borde jag ha gjort, för jag trodde att den satt fast faktiskt. Fernando står här och röker. Fernando, sluta! Det är rökförbud. Det är farligt, det kan bli sjuk. Ja, det lär de ju bli. Men det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en liten tumme upp. Och så kan ni få prenumerera också om ni inte redan gör det. Så kommer vi att höras imorgon. Hej då. Hej då.